Handbollskanalen Play. EM-special. I samarbete med ATG. Och Mizuno. Då hälsar vi välkomna till Handbollskanalens EM-magasin. Jag heter Ola Selby. Idag har jag med mig en återvändande gäst, Mikael Apelgren. Välkommen, Mikael. Tusen tack. Hur är läget i Partille? Det är väl bra. Vi ska komma igång här nu med våran tävlingsvår. Så att det är skönt att vilan är över. Ja, spännande tider. Det är väl många som är glada att det är inte så att man behöver gå utan handboll när EM är slut. Utan då jäklar är det dag igång med handbollsligan igen. Ja, det är, i dagens handboll så det, problemet är inte att det finns tillräckligt med matcher om man säger så. Nej, lite så. Men du, vi kör rakt på det här. Vi kan ju inte prata om EM utan att röra vid Sveriges otroliga vändning mot Norge. Vad är dina starkaste intryck från matchen? Att handboll är en häftig sport kanske. Det svänger så oerhört mycket och att jag tycker så här, en av de grejerna som slår mig efteråt, som jag tycker att våran handbollskultur är lite vassare på, även om det finns ett visst eller stort mått av slump och den här historien med våran liksom vinnarkultur på något sätt. Alltså det är fler gånger vi vinner såna här jämna matcher än vad Norge har gjort historiskt. Och frågan är om det bara är en slump. Det kanske det är. Men jag slås ändå av hur ofta handboll är en sport som avgörs i slutminuterna. Och då behöver man faktiskt prata lite mer om att det kanske inte är en slump. Mm. Vi kan prata om nördiga rörelser till höger och vänster. Men i slutändan är det vilka som har stake alla krins och göra det när det bränns. Det är ofta de som står med medaljer på slutet, trots att till exempel i herrhandbollen, om vi tar de mästerskapen, så är ju lag 1-8 jävligt jämna, och då är det fort sådana där saker som avgör. Vinnarkultur, det är ju rätt så, man pratar ofta om det och att det sitter i väggarna och det här gamla klyschiga, men vad är vinnarkultur då? Vad är det för dig? Skitsvår fråga, men och intressant. Det där kan man ju skriva långa uppsatser om. Och det är klart att jag tror ju att om vi nu ska ta Krint som exempel, som är på alla släppar, så jag tror att han är helt övertygad om att han ska sätta den där, och att den här tron han har i sig och det där tvivlet tror jag inte att han har. Och det tror jag är i lag som har varit framgångsrika över tid också, är lite på det sättet. Och det är väl det som kanske drabbar Norge då, som i det här läget, det är många gånger de har förlorat de här typer av matcherna, och det kan vara en faktor. Och det kan vara slump, för det räcker med att man skjuter stolpe in och stolpe ut. Så det, ja, visst. Med de här grejerna går det inte att säga lika svart på vitt. Och sen så kan vi inte heller säga att Sverige har liksom så solklar vinnarkultur, men jag tror ändå att den historien vi har med Bengan Boys och allt vad de åstadkom är klart att jag tror att det är med och hjälper till på något konstigt sätt. Så att jag tror att historia är inte helt oviktigt angående det här med vinnarkultur. Nej. Om vi går över lite mer på det taktiska då. Med mina amatörögon kunde jag egentligen inte säga att Sverige ändrade jättemycket i sitt spel i andra halvlek. De fick lite bättre träff på Reinkind, får man väl säga. Du som har allt annat än amatörögon eller taktiska, vad såg du som gjorde vändningen möjlig utöver det här du redan varit inne på? Det är inte jättestora skillnader. Den största grejen tycker jag är att Sverige fortsätter att vara trygga i vad de trodde på. För det fanns faktorer i första halvlek som de var inne på själva i paus. Att så himla tokigt är det inte, utan det är att vi har bommat i vissa lägen som också Norge kanske lät dem skjuta i. Alltså de lät ju dem skjuta mellan 1 och 2 en hel del. Och då kanske liksom svaret är ju kanske att fortsätta försöka komma igenom där. Vilket man gjorde. Men annars så tycker jag att om jag ska ta någonting, så tycker jag det ändrar lite momentum i att
Jag misstänker att det är Gottfridsson som är lite pappa till det. Att han hade ett par sådana här små luriga grejer som i alla fall gjorde att de kom till några saker där Norge blev lite tveksamma. I första halvlek så tycker jag liksom aldrig att man riktigt lurar Norge, utan man spelade på, man spelade förnuftigt. Men i andra halvlek så gör man några grejer framåt. Och ihop med då att våran keeper börjar rädda. Och att vi hade några som visade lite mer skalle än vad de visade, så blev det avgörande. Luriga grejer, vad har du något exempel? Nej, men de hade några spelval som var nya som de inte har gjort, alltså som bara är en liten twist. Alltså till exempel har de en rörelse, jag kommer inte ihåg exakt hur starten var, men när Karlsbogård springer in i mitten lite tomt och de låtsas passa Gottfridsson, tror jag det var, han gick in på linjen. Att man får något sånt mål och att man får dem att fundera på någonting mer, tyckte jag ändrade lite momentum. Alltså handboll är ju väldigt mycket psykologi, och lyckas man göra någon grej där man känner att man får lite vind i seglen, så blir det helt plötsligt jobbigare för Norge att spela. Innan så kände de att de har full kontroll över allting, och den här matchen har vi i lugn och ro, tills det började, liksom, det började smyga sig in ett tvivel. Och jag tror det är väl det som är den främsta grejen vi vinner på. Vi kan ju snacka upp Sveriges, och det är mycket roligare att prata om att Peter var härlig och Krins var stark och sådär. Men det, den största grejen varför vi vinner den här matchen tycker jag är det tvivlet som kommer in i Norge, och det tror jag de är eniga i själva. Jag tror inte att hade de inte fått in det tvivlet i deras skallar, så tror jag att de hade löst den här matchen. Har du pratat med Wettle något efter matchen? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Det är väl inte läge. Han får hämta sig i lugn och ro till åka till Budapest och allt vad det heter. Ja, men samtidigt så är det första mästerskapet för honom, och vi är stolta över det han, och jag tror han är stolt själv över vad det han presterar. Han har ju tagit upp sig ett hack i den norska handbollen nu och visat vilken duktig försvarare han är, och de har verkligen nytta av honom även på världsnivå. Så det är mycket möjligt, även om det självklart var blytungt att förlora den där matchen, så hoppas jag och tror att han har en liten glädje i att han har jobbat sig upp i hierarkin och visat vilken duktig försvarare han är även på en högre nivå. Norge, ja, Sverige, vi kan prata mer om den matchen, men jag tänker det är lite roligare att blicka framåt nu. Det såg ju ut att bli Danmark rätt länge, det blev Frankrike till slut. De har ju en högernia där, Dicka Mem rankas så många som världens bästa högernia eller världens bästa spelare rent av. Sverige mot Norge hade ju lite problem med Rankin, provade ju. Ja, vad provar vi? Vi provar Gotte, Valinius, Erik Johansson där på höger, eller på den sidan på tvåan. Vad ska vi göra mot Mem? Vem ska spela där? Vad ska vi hitta på? Man i de här mästerskapen, man har inte så mycket tid, så det gäller ju liksom att fortsätta med de grejerna man tror på. Jag tycker att angående honom så tycker jag att det allra värsta är faktiskt inte riktigt liksom den här duellerna på vänster två, utan jag tycker faktiskt att det är absolut värsta, och det blir en nyckel i matchen tycker jag, och det är det som händer igår när Danmark tappar till slut. Det är de här när han kommer i kontringen och bara springer i zon 3 och bara springer rätt fram och skjuter allt vad han har och skjuter hårdast i världen, känns som. Så där tror jag att det är viktigare rent vad vi gör taktiskt med våran rollfördelning för att och vad fan, upp med Bergendal och Darj och bitarna i knäna. Alltså de är ju superjobbiga att möta. Så att det är en dröm för oss att det blir Frankrike och inte Danmark i min åsikt rent. Det passar det? Oss mycket bättre med Frankrike. Ja. Passar bättre med Frankrike? Varför passar de oss bättre då? Frankrike är mindre luriga. Alltså de går mer man-man. Frankrike kommer inte att lura oss så mycket, utan det de kommer vinna på i så fall fysik. Okay. Och där är ju vi rätt vassa. Och framförallt så är vi ju rätt vassa på att ta dueller. Alltså det här som vi har nu med Bergendal och Darj och det där. De kommer inte komma förbi oss om de inte dödar sig varenda gång. För det är jobbigt att gå förbi Sverige. Ja. Och det kommer kosta. Och kan mycket väl hända att fransmännen vinner de här duellerna, men de kommer inte att lura oss så mycket som danskarna kommer göra. Eller som liksom norrmännen kunde göra i perioder eller andra lag. Så att därför så tycker jag ju att på det sättet så passar de oss bättre. Sen har de några världsklassgubbar som är
Dika Mem och kompani, om de träffar Dan så är det ju blytungt. De är ju liksom, de är ju vassa utan tvivel. Det är ju ändå en semifinal liksom, så att det går inte att få något lätt motstånd direkt, men och sen tycker jag Danmark är bättre helt enkelt. Ibland är det så enkelt. Frankrike spelar ju ibland stundtals med vänsterhänt mittnia. Ska man lägga någon vikt vid det, liksom hur stor skillnad är det som lag att möta en vänsterhänt mittnia? Det finns en viss lurighet i det, men Frankrike är väldigt oluriga. Så det tror inte jag är så. De köttar ju på och så går de mamman och så är de jäkligt duktiga. För den handbollsnördiga så är det ju lite intressant hur duktiga de är på att placera sig på plan efter duell. Det är deras bästa grej taktiskt tycker jag, om vi pratar om anfallsspelet. Om Karabatic går allt vad han har så ligger de andra väldigt bra placerade utifall vi hjälper med fler spelare, som är duktiga på att spela ut oss. Där är de bättre än andra nationer. Så i slutändan kommer liksom det bli lite grejen, hur vi väljer att hjälpa när vi förlorar dueller eller tvärtom, vilka vi vill hjälpa lite mindre på och sådär. Vad är nyckeln som försvarsspelare där då, om du säger att Frankrike är så väldigt duktiga på det här spelet? Är det att hela tiden vara vaken, eller vad handlar det om? Liksom? Jag tror det handlar lite om ett, vi kommer underfund med vilka spelare vi för den här dagen löser bättre än mot en. Vilka skott vi accepterar på vissa ställen, för att vi kanske inte kommer kunna vinna alla dueller mot de här gubbarna. Men sen också vara riktigt jävla hårda, vilket jag tycker att Dario och Bergendahl är. Där har vi toppklass i världen gubbar. För det är ändå någonting med att även om de placerar sig bra på att få vidare bollen när de vinner en duell, om det är så att man liksom går man mot Bergendahl, du kommer aldrig förbi lätt. Nej. Och då måste vi vara skickliga på när de släpper den bollen, i hur vi sätter den pressen på, alltså press på bollmottagare egentligen, är väl kanske en nyckel i den här matchen. Ja, de har ju även, om man ska prata mer hot vad gäller Frankrike då, får vi se vad du tycker om det, men de har ju två kanter där i Nahi och Port som är ganska duktiga på att göra sin gubbe, ganska duktiga på att de kan komma upp på 9 meter och hitta på någonting därifrån. Vad ger det Frankrike för möjligheter i spelet med den typen av spelare? Ja, men det är ju en grej som jag tycker fransmännen ligger i framkant på, om vi ska prata taktiskt, som jag tycker är spännande. Och det är att kanter inte bara är någon som står i struten, utan att de är med i andra faser av spelet, och att de snabbt, utan att ha bestämt speciella spelval som vi kanske gör på många andra handbollsnationer, utan snabbt så kan Port bara gå man, och då placerar sig de riktigt direkt efteråt utifall han vinner sin duell. Så det är lite samma typ av tänk som alltså det är de här grejerna som jag tror, utan att liksom ha varit allt för mycket i handboll Frankrike, de jobbar väldigt mycket med exakt hur man ska placera sig om någon vinner en mot en. Och det gäller även när kanterna spelar, och jag vet att det kommer mycket från Montpellier och så, att de tycker att kanter som inte är med och bidrar på andra saker är inte så spännande. Nej. Så att det är väldigt intressant och någonting som jag själv försöker sno lite utav, för att jag tycker att fransmännen ligger i framkanter. Mycket snack blir det ju. Det är ju ofta, tycker jag, roligare att prata anfallsspel än försvarsspel. Men vad ser du i det franska försvarsspelet, och var ligger styrkorna där som blir utmaningen för Sverige? Historiskt sett så har ju Frankrike alltid varit ett lag som är riktigt köttiga i duellspelet. Jag tycker att det har förändrats lite i det här mästerskapet. Jag tycker att det har förändrats lite grann, framförallt för att de har fått in en ny försvarschef i handen, den här Conan, eller hur man nu uttalar det. Han är lite mer åt det spanska hållet. Alltså fram och backa och blocka och ha världens längsta armar som lurar till inspel och sånt. Så ser vi ett Sverige som håller på att spela in många inspel runt honom, då kommer vi göra en massa tekniska fel. Där ska vi vara jäkligt säkra på om vi... Och det som gör att jag har ju mött dem här i dubbelmöte nu. Vi mötte ju de här PAOK här med Sävehof, och då fick vi lära oss det. Att det där var någonting extra med det.
Så att jag tycker han har förändrat lite deras sätt. Alltså det är inte lika köttigt. Men de andra gubbarna har ju såklart väldigt, väldigt bra fysik. Eftersom de står ju hela dagarna och bara tränar på en mot en, känns det som. Ja, då borde man ju bli rätt bra på det, kan man tycka. Ja, alltså det är en handbollsnation som som de vill vinna på fysik. Och de är ju starkast. Så det är ju inte det vi kanske ska slå dem på, utan vi ska lura dem lite kanske. Ja, men vad i Sverige och så vidare, det känns ju ganska hoppfullt när du pratar om Sveriges chanser här mot Frankrike. Vad är det i det svenska spelet, om vi bara fokuserar på det, som gör att du känner sån tilltro till att det ska gå vägen och det ska bli final? Ja, men jag tror att med mycket av de här idéerna som Gottfridsson har, där vi smålurar dem och sen går till det simpla, alltså varierar mellan det. Jag tror att det ställer till det mycket för Frankrike. Och sen så tycker jag att vi har, även om Palicka är borta, så tycker jag att vi har bättre målvakter. Så är ju han, Gerard, det är en sån keeper som plötsligt så kommer en sån där match när han är svinbra. Men oftast så är det ganska halvdant i min smak. Så jag hoppas att det inte är det just den där matchen då. Men annars så kommer det vara en väldigt, väldigt jämn match. Men jag tror att, apropå vad som passar oss, så tror jag att de inte riktigt, de möter inte Max Darj och Bergendahl så himla ofta. Det är liksom lag de inte riktigt stöter på. Och jag tror inte de fattar hur jobbiga de är att gå förbi. Och så kommer det liksom bli en liten nästan överraskning för dem, i min förhoppning. Det låter som att det på video. Det låter som att du vill ha inne Darj och Bergendahl mycket i den här matchen. Ja, alltså det är ju en av dem som kommer spela hela tiden. De är väldigt lika. Och sen så är Karlsbogård perfekt då, som trea på andra sidan. Men eventuellt, alltså, om jag ska slänga ut en tanke utan att ha processat den med lite mycket som förbundet ska göra. Så vad fan, sätta ut till exempel Max Darj på en tvåa mot Dika Mem och Richardson när de ska gå man-man, om de nu inte är i mitten. Så om vi till exempel tar den halvleken vi hade, första halvlek mot mot Norge, när vi prövade mot Reinkind med Valinius och de här, varför inte sätta Darj där? Så får vi se hur jävla roligt det går man-man då. Men exakt. Ja, men det låter ju lovande. Det låter som att du tippar Sverige i finalen, men vi har ju en till semifinal, Spanien-Danmark. Vad tror du om den semifinalen? Apropå vinnarkultur, så är det väl det som är den enda chansen för Spanien. Jag tycker Danmark är klart bättre. Jag tycker de har imponerat något väldigt. Alltså, framförallt att de har så många alternativ. Det är inte bara att de har alla de bästa spelarna och egentligen två trupper som skulle kunna gå till en final. Utan de har ju faktiskt i mitt tycke den bästa tränaren också. Jag tycker att de variera med 7-6, 5-1, har massa olika lösningar, vilket gör att de sitter med mer verktyg. Däremot så tror jag faktiskt att om vi ska prata tränare, så tycker jag nog att han kanske möter den näst bästa då i Rivera. Jag tycker han verkar väldigt, väldigt bra. Alltså. Och det Spanien har att komma med, som sagt, är att om det blir jämnt mot slutet, så där, apropå den vinnarkulturen som de har jobbat upp och den liksom självförtroende de har i de här avgörande lägena, så kan det bli jobbigt för Danmark om det blir jämnt. För där går Spanien och Canellas och company, som jag tycker för övrigt är en väldigt underskattad spelare, in med en tro på sig själva att så här, ja, men vi är ju bäst när det gäller och vi är vinnarskallar. Och just den tron har de vunnit många medaljer på, Spanien. Ja, men exakt. Ja, nej, men vad tror du då? Sverige, Danmark i final, eller vad tror du i slutändan? Ja, det ligger ju an lite till det VM:et som var. Men ja, det är nog min, så här, det jag skulle tippa. Men det är ingenting som känns solklart. Men det är också semifinaler. Men jag skulle tro på jag skulle tro att Sverige tar en. Det som kan bli avgörande, jag vet inte hur status är där på Frankrikes coach som han är med. De har sett, jag tycker de har sett riktigt liksom veliga och osäkra ut med Guillaume Gill på hotellrummet. Det tycker jag har, och går man in i de här matcherna, så är det de där små sakerna som avgör. Och då kanske det kan vara
den tryggheten som Frankrike inte har haft. Utan enda gången de egentligen har spelat bra, det var nu sist när de liksom inte hade något att förlora längre. Och bara, okej, nu springer vi upp och skjuter och bara går man allt vad vi har. Och liksom, det var ingen taktisk triumf som Frankrike vände den där Danmark-matchen på. Utan det var att den största vändningen var att Dikamem sprang allt han hade i mitten och sköt svinhårt. Ja, ganska simpelt. Men vi får väl se vad det blir av det. Spännande ska det bli i alla fall. Kul att följa ska det också bli. Stort tack Micke för tiden du lägger ner här och lycka till nu framöver med säsongstart. Tack så mycket. Tack, ha det gott. Ha det bra. Hej. Hej.